Välkommen att fira högmässa idag på den nionde söndagen efter trefaldighet med temat Goda förvaltare. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi andra årgångens textläsningar. De finns på sidan 1498 till sidan 1499 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till skattkistan. Och till skattkistan i Karlstad är alla barnfamiljer varmt välkomna för att hämta kläder när det fattas i garderoben. Och det är alltid gratis. Skattkistan har öppet på tisdagar och torsdagar 11-14, både för hämtning av kläder och inlämning. Och skattkistan tar även emot hela och rena leksaker. Och genom skattkistan så bidrar vi till att minska konsumtionen och använda kläderna många gånger om. Och kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till prästen. Vi vill också berätta om att det ikväll är en orgelkonsert med Han Jun Kim. Och den här konserten är klockan 18. Och ni är varmt välkomna även till den konserten. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Goda förvaltare är dagens rubrik. Förvaltarskapet är ytterligare en aspekt av livet tillsammans med Gud. I dagens texter blir det tydligt att vi en dag ska bli avkrävda ansvar. Vi ska stå till svar för det vi gjort och även för det vi inte har gjort. Jag fastnade för en mening i dagens psaltarpsalm som lyder så här. När jag ser din himmel som dina fingrar format, månen och stjärnorna du fäster där, vad är då en människa att du tänker på henne, en dödlig, att du tar dig an honom? Ja, vad är vi egentligen? Vi glömmer ibland att vi egentligen inte äger något utan att vi har fått världen till låns. Vi ska förvalta och värna om den, inte äga och behärska. Och alla våra relationer, våra nära och kära, de har vi fått till lån, inte för att äga och behärska. Vi glömmer ofta att ingenting är en självklarhet. Vi får tacka Gud för att han fortsätter tro på oss, att han tar sig an oss, att vi får mycket anförtrott, men också att vi till sist ska stå till svar för det. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig, förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Som Gud älskar.
Vi ber dagens bön. Livets Gud, som ger oss uppdrag att förvalta din skapelse, hjälp oss att vårda och värda den med ansvar och vishet för allt levandes skull. I Jesu namn. Amen. Och låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga läsningen. Introduktionen till dagens gammaltestamentliga läsning lyder: I dagens text får vi råd om hur vi ska göra för att hålla fred med våra grannar. Och råden, de är hämtade ifrån Ordspråksboken kapitel 3, verserna 27-32. Neka ingen en skälig gåva när det står i din makt att hjälpa. Om du har något, svara då inte din broder. Kom tillbaka imorgon så ska du få. Anstifta inget ont mot din broder som tror sig bo tryggt i din närhet. Tvista inte med någon utan fog, men en som inte har gjort med en som inte har gjort dig något ont. Avundas inte våldsverkaren. Slå inte på de vägar som han går. Herren avskyr det som är falskt, men de rättrådiga har hans vänskap. Så lyder Herrens ord. Kunskap medför ofta ansvar. Detta gäller även kunskapen om Kristus. Paulus undervisar om just detta i Efesierbrevet, 4:e kapitlet, verserna 20-28. Ni har lärt känna Kristus, såvida ni nu har hört om honom och undervisats om honom efter den sanning som finns hos Jesus. Därför ska ni nu sluta leva som förut. Ni ska lägga av er den gamla människan som går under bedragen av sina begär. Se till att ni förnyas i ande och förstånd och att ni klär er i den nya människan som har skapats efter Guds bild med den rättfärdighet och den helighet som hör sanningen till. Lägg därför bort lögnen och tala sanning, var och en till sin nästa. Vi är ju varandras lemmar. Grips ni av vrede, så synda inte. Låt inte solen gå ner
över er vrede. Ge inte djävulen något tillfälle. Den som stjäl ska sluta stjäla och istället arbeta och sträva med egna händer så att han kan dela med sig av sitt goda åt dem som behöver. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Lukas evangeliets 12:e kapitel, verserna 42-48. Jesus sade: tänk er en trogen och klok förvaltare som av sin herre blir satt att ta hand om tjänstefolket och dela ut maten åt dem i rätt tid. Salig den tjänaren när hans herre kommer och finner att han gör vad han ska. Sannerligen, han ska låta honom ta hand om allt han äger. Men om den tjänaren tänker, det dröjer innan min herre kommer, och så börjar slå tjänstefolket och äta och dricka sig full, då ska hans herre komma en dag när han inte väntar honom, och vid en tid som han inte vet om, och hugga ner honom och låta honom dela lott med det trolösa. Den tjänaren som vet vad hans herre vill men ingenting förbereder och inte handlar efter hans vilja, han ska piskas med många rapp. Men den som av okunnighet gör sådant som förtjänar prygel, han ska bara piskas med några få rapp. Av den som har fått mycket ska det krävas mycket. Och den som har fått anförtrotts mycket ska få svara för desto mera. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.
Av den som har fått mycket ska det krävas mycket. Och den som har anförtrotts mycket ska få svara för desto mera. Så säger Jesus i dagens evangelietext. Och om det inte låter kravfullt och nästan utmattande övermäktigt kravfullt, så vet jag inte. Särskilt när det kommer från Jesus. Sen ska det också piskas med många rapp. För annars talar Jesus ju om Guds kärlek och nåd som är just helt kravlösa. Hur kan det gå ihop? Det är ju nästan omöjligt att våga ta sig an något om man då kan räkna med ett kraftigt ifrågasättande efteråt. Vågar man då ta ansvar för något mer än det vanliga om man får räkna med att man i så fall behöver gå i försvar för allt hela tiden? Goda förvaltare är dagens rubrik. Vad är det som utgör en god förvaltare egentligen? En som har anförtrotts mycket, som tar hand om tjänstefolket och delar ut maten i rätt tid. En som gör det han ska hela tiden. En som gör det han ska hela tiden, som är uppmärksam och tar hand om det sina jämt. Och inte bara då när hans herre kommer och tittar efter. Och den som vet vad hans herre vill men inte handlar efter hans vilja, han ska piskas, fortsätter Jesus. Vi döms alltså olika utifrån vad vi har fått anförtrott åt oss. Lärjungarna frågade Jesus strax innan vår text börjar om detta också gällde för dem eller bara för andra. Och svaret som jag tolkade ligger just i den sista meningen som Jesus säger. Visst, det gäller er också. Kanske till och med lite extra. För den som har anfått trots mycket ska få svara för desto mera. Och eftersom Jesus skickade ut sina lärjungarna till världen lite senare för att göra människorna till lärjungar. Och eftersom de skulle lära allt han hade sagt till dem, då tycker jag att det är så. Han anförtror sina lärjungarna mycket. De skulle ta hand om tjänstefolket och ge dem mätta i rätt tid. Även när han inte är med längre. De skulle bära hans budskap vidare. Vilket ansvar. Och lärjungarna tog detta ansvar trots att de visste att de skulle ställas till svars. Tänk om vi också skulle våga tänka så. Och tänk om vi inte fastnar i rädslan inför det att det är för mycket ansvar och för mycket som vi kommer att få ansvara för. Tänk om vi kan tänka så här. Visst, det är mycket jag ska ansvara för, men det betyder i själva verket också att jag har fått väldigt mycket i förväg. Det finns mycket att söka hos mig, för jag har fått mycket. Någon tror mycket på mig för att den vågar anförtro mig mycket. Och är inte det stort? Vi äger inte det vi har fått anförtrott, utan det har vi fått till låns. Vi ska ta hand om det tills Herren kommer tillbaka. Kan man tänka så att man istället för att säga nej tack, detta ansvar är för stort för mig, jag kan inte ta på mig det. Att man istället skulle kunna svara, ja tack. Tack för förtroendet. Jag tar det. Tänk om vi kunde säga, ja men om du Gud tror att jag fixar det, då ska väl också jag kunna tro på mig själv. Och tro att det går, att lilla jag kan göra något för miljön. Det är inte en för stor uppgift som jag aldrig skulle kunna klaga. Utan det jag kan göra, det gör jag. Eller om man kunde tänka som så att, visst, jag får stå till svars för mycket. Men Gud har också gett mig många gåvor. Och därmed skulle jag kunna ta hand om det han anförtrott mig. Vad det nu må handla om. Miljön
eller våra medmänniskor, våra relationer, kollegor på arbetsplatsen. För betyder inte det att Gud tror på oss, kanske mer än vi själva gör det? Och när Gud ger oss gåvor och skänker oss sitt förtroende, då kan vi kanske göra saker som gör att även andra skulle kunna lita på oss. Att även andra skulle kunna söka något hos var och en. Skulle kunna kräva något av mig. Jag har fått världen och ska förvalta den som det står i skapelseberättelsen. Och trots att klimatförändringar verkar vara komplexa och svåra att förstå eller göra något åt, så tror Gud att var och en av oss kan ändra sitt beteende, bli till den nya människan som vi hörde i episteltexten. Kanske forska mera eller komma på andra alternativa energikällor till exempel, eller vad det nu kan vara för lösningar. Bara var och en vågar och tror på sig själv. För jag kommer inte gå under i havet av alla utmaningar, utan jag är buren av den som kunde gå på vattnet. För det tror jag är viktigt att komma ihåg. Även om det kommer krävas mycket av oss, så är det största ansvaret redan taget. Jag ska inte rädda världen. Det har Jesus redan gjort. Det är inte det ansvaret vi ska ta. Det är redan taget. Men på många andra håll är vi efterfrågade och ska ta vårt strå till stacken. För vi har fått mycket och det ska krävas mycket av oss. Återigen, vi kan tolka det som en alltför stor utmaning. Som någonting vi bara kan förtvivla över och förlora oss i. Eller så tar vi det från andra hållet och ser det som den största uppmuntran ifrån Gud till oss. Vi kan se det som så att Gud tror på oss och att han ger oss en framtid. Ingenting är slutkört. Det finns alltid en väg och en lösning. Hoppet är inte ute, utan det finns en framtid. Vi har en Gud som även i djupaste krisen är beredd på att hjälpa oss och se nya perspektiv. Vi har en Gud som vill gå med oss och upptäcka nya stränder och horisonter som vi aldrig före har sett. För han har begåvat oss med så mycket. Vi har en Gud som söker mycket hos oss och anförtror oss mycket så länge vi lever, så att vi inte låser oss fast vid det gamla och ger oss en chans att vi kan se och tänka lite utanför vår komfortzon. Och utanför det vanliga, så att vi får nya idéer, perspektiv eller sätt att tänka. Vi har en Gud som tar bort våra begränsningar för att kunna se det oväntade. Saker som vi aldrig har sett eller aldrig förstått. Synd om vi skulle missa det bara för att vi inte vågade ta ansvaret. Och inte trodde på oss själva och vår förmåga. Vi har en Gud som är på oss hela tiden. Och vi har en Gud som inte ens i döden kan låta oss vara, utan som ropar oss till sig. För av den som har fått mycket ska det krävas mycket. Och den som har anfört trots mycket ska få svara för desto mera. Detta är vår Gud. Ingen enkel Gud. Ingen som är lätt tillfreds. Ingen mätt och trött Gud. Nej, det är en sökande Gud. En ständigt motiverande Gud. En som aldrig tappar hoppet och tron om oss. En oss intensiv älskande Gud vi har. Amen. Låt oss stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria,
pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Thank you.
Låt oss be var kyrkans förbön. Gud, du som tar människor i anspråk för att världen ska leva och utvecklas. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, skydda allt som lever. Tack för alla människor som arbetar för världens bästa i miljövård, i politik och i omsorg om andra människor. Tack för alla som ber för sina medmänniskor och som ser deras glädje och sorg. Hjälp oss alla att se varandra på djupet och att se skapelsens sår. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Samla oss kring det som är gott, Gud, kring det som gör väl mot jorden och som får människor att leva i glädje. Med glädje vill din kyrka berätta om dig, du som talar till oss genom allt som finns. Tack för att din heliga ande hjälper oss att göra det du vill att vi ska göra. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för allt gott du lagt ner i oss. Som en enda kropp vill vi arbeta för världens bästa. Hjälp oss att inte glömma bort oss själva. Bevara oss från att arbeta så att vi själva går sönder. Vi ber att du visar oss både vad som är vårt ansvar och var vårt ansvar slutar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för vår kyrka, för vårt stift och vårt biskop och för alla som fattar beslut. Vi ber också för kyrkorna och församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borg och gemenskapen. Idag särskilt för kyrkan i Irland, Kilmo stift, Elfinen, Ardag, biskop Ferent Lenfield och den evangelisk-lutherska kyrkan i Danmark, Århus stift, biskop Henrik Wick Poulsen. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling, för Ino, Tage, Vilma, Lova och Wilton. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. Sten Arne Berglund i en ålder av 72 år, 8 månader. Och Bo Per Anders Bäckström i en ålder av 79 år, 6 månader och 25 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud, du som ständigt förnyar ditt förtroende för mänskligheten som dina medarbetare. I Jesu namn. Amen. Amen. Thank you.
dag till Gud strömma fram. Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga Ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förlåt tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre, din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv, så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet ber vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp.
Alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Kom, nu är allt till rätt.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Gud, tack för att du låter oss som delar bröd och vin också dela kärlek och lidande. Hjälp oss vara ett svar på din kärlek som du uppenbarar i Kristus, nu och alltid. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Vår mässa är slut, men om ni vill stanna kvar lite i den svala kyrkan innan ni går ut i det varma vädret så får ni gärna ta ett kopp kyrkkaffe efteråt. Men låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.